Ser dem, tre pers. Tre pers kommer bakom husen här. Vi tar dem, vi tar dem, vi tar dem. Vi går upp i husen. Kom in igen, tre pers bakom husen. Kontakt, rakt fram, bakom röda huset. Bakom sista röda huset, kontakt, fi. 3-4, tango. Crap. Det hållet, det hållet. Jävla, jättemånga. Vi fick gå in i de här grejerna, va? Röd, tango, tango! En, kanske två på vänsterflanken bekämpade. Fyra bekämpade på vänsterflanken. Har ni en granat till? En träffande! Jobbar upp! Upp i luften! Breach! Bang! Clear! Vi tar dem! Vi tar dem! Vänster! Håll vänster också! In. Dra sidearm och in. Jag behöver sidearm, jag får skjuta. En minuter! Det är på tok för trångt för mig här. Hagel, in. Har vi kollat det här stället? Ja, det har folk där inne, tänker jag bara. Det är ju roligt. Gul! Gul! Vi har fler gula från... Okej, okay. Är huset rensat? Ja, en typ av de sa det i alla fall. Gul.